Ja, Jalmar. varmt, varmt välkommen till Djurgården. Tack så mycket. Vad är det då som har fått dig att ta det här steget till Djurgården? Eh, man kan väl säga att det är eh, en blandning av att eh, Djurgården var entusiastiska över mig och att de var sugna på mig. Och eh, att eh, jag inte riktigt såg eh, en framtid i Hammarby. Eh, så att jag kanske sökte mig bort och att eh, Djurgården var sugna. Det var, det var den kombinationen, tror jag. Du har ju spelat ett år nu Allsvenskan, i Allsvenskan i Sirius. så tycker du att det har gått för dig under det året? Eh, jo, men det har gått bra. Eh, det var mitt första år i Allsvenskan där jag fick spela kontinuerligt. Eh, och eh, jag tycker att jag anpassade mig rätt snabbt till, eh, till spelet och till nivån. Eh, och det visade sig också nog också på att jag fick spela rätt mycket och jag fick förtroende från Henke Rydström. Eh, så det är väldigt, jag är väldigt glad över att jag fick den chansen och att det gick bra. Och, eh, jag tror jag bevisade för mig själv och för en del andra att jag eh, klarar av att spela på allsvensk nivå. Vad är det som gjorde då att du klarade ta steget? Eh, jo, det är nog blandade faktorer. Eh, självklart att jag har den kvaliteten som krävs är väl den, den främsta anledningen. Eh, Sen att jag fick mycket förtroende från tränarna och att jag passade bra in i deras eh, spelsätt och hur de ville spela. Ja, grannarna välkomnade mig bra. Och så det, ja, Jag fick en jäkligt bra möjlighet och jag, jag tog den. Kvalitet då som spelare, om vi skulle gå igenom dem, dina styrkor? Eh, jag skulle säga att jag är en spelskicklig mittback som eh, är bolltrygg och eh, eh, läser spelet smart. Och sen faktiskt rätt bra på huvudet trots din storlek? Jo, men eh, absolut. Det skulle jag säga. Offensiv eller defensivt? Vilken är bästa egenskapen hos dig och vad gillar du mest? Offensivt är väl nog den bättre egenskapen. Eh, jag gillar att kunna vara bollförande och eh, ja, styra spelet och kontrollera ja, bollen. Sådär. Men eh, eh, Defensivt så är det väl, det eh, rätt jämnt men eh, Ja, jag sticker nog ut mer som en offensiv mittback. Djurgårdens sätt att spela fotboll, hur tror du att det kommer att passa dig? Jag tror det kommer att passa bra. Jag pratade med Thomas Lagerlöf och han, han uttryckte sig att jag skulle passa bra in och det tror jag också när vi har mött Djurgården och sett Djurgården spela. Att mina egenskaper kan passa bra in och det känns ju skönt att komma till ett lag där man passar bra in. Hur har Djurgården sålt in konceptet till dig då? Nej, inget, inget speciellt förutom att de är entusiastiska över mig och att de tror att jag kommer passa bra in i både laget och spelet som Djurgården spelar. Vad betyder den här tryggheten då som du har med dig, Att du klarar den allsvenska nivån nu när du kommer till ett nytt lag? Det betyder mycket. Självförtroende och att man kan luta sig tillbaka och veta att man har den kvaliteten som krävs. Även ifall man skulle stöta på motgångar eller ja, andra, andra problem så vet man att man håller och man, ja, det är bara att hitta självförtroendet igen. Och hur viktigt är det för dig själv att du är stockholmare och trygg och rotad här? Eh, det betyder mycket. För mig är det sociala och eh, biten utanför fotbollen rätt viktig. Och, eh, det är skönt med familj och vänner och annat här hemma i Stockholm. så eh, Det är en enorm trygghet. Den sociala delen då, hur, hur bra polare är du med spelare i Djurgården? Eh, jo, men rätt bra. Eh, tyvärr kanske man ska säga är jag är väl närmst eh, de som kanske lämnar nu med Karlström och Augustinsson och även före detta Bejmo och en av mina närmsta vänner. Eh, och jag har bara hört gott om eh, Djurgården från alla dem. Eh, men sen är det ju Elias Andersson som är ny som jag spelar med i Sirius. Eh, så jag har en del, eh, en del grabbar som jag känner lite så det, det är skönt också. Vid sidan av fotbollen då, vem är det då? Ser mig själv som en social kille som ja, vad ska man säga, gillar att umgås med vänner, familj, hittar på saker. En vanlig stockholmare helt enkelt. Målsättningar med, med fotbollen den närmaste tiden? Eh, jo, men det är att komma in i Djurgården så fort som möjligt och förhoppningsvis kunna ta... Eh, ja, spela så mycket som möjligt och hjälpa laget så mycket jag kan. Och det här att du kom med i U21-landslaget i höstas, vad har det betyder för dig? Det har betytt en bra, bra bit för, jag. för det har gett mig självförtroende, det har gett mig ett kvitto på att jag håller en hög kvalitet. Så det, det tror jag det var bra. En vecka nu till träningarna sätter igång, hur är, hur är formen nu inför starten? Formen är bra, jag har tränat på under ledigheten som de flesta tror jag gör. Sen är det alltid en startsträcka på säsongen så det gäller att bara ligga i direkt när man kommer tillbaka. Hur lättade är du nu då? Det har dragit ut lite på tiden den här övergången. Jäkligt lättad faktiskt. Jag var inte riktigt orolig om man kan säga så. Men det har ändå gått dragit ut lite på tiden. och Det är väldigt skönt att det äntligen är i mål. Så jag ser väldigt mycket fram emot att spela i Djurgården. Ja, det ska bli väldigt, väldigt kul att få se dig i aktion i, i Tack.